Klippet presenteras av Kalix Maskiner, Exentus Biluthyrning, Nyab och Norrvakt. Ja, Pontus, nyss hemkomna från bortamatchen mot Timrå. Vad säger du om matchen så här i efterhand? Nej, men det var väl en stöld. Vi borde kanske inte ha vunnit matchen, men skönt att få med oss 3 poäng. Ja, hur skönt är det att vara på den sidan om en stöld? Vi har ju upplevt kanske tvärtom förut. Nej, men otroligt skönt nu efter breaket och få en vinst här. Så det tar vi med oss. Och vad skulle du vilja att laget hade spelat på ett annorlunda sätt? Jag tycker starten och första perioden och delvis andra perioden också är ingen jättebra perioder. Och så vi får inte riktigt fast dem och får inget stopp i spelet. Så det behöver vi ändra nu till på lördag. Ändå en styrka att ha sån effektivitet så att vi sätter 3 tror jag i powerplay. Ja, jo, men det stämde bra. Vi fick in, ja, fick momentum där och våra boxplay höll tätt och vi fick sätta några PP, så det var skönt. Och du fick göra ett mål igen, hur kändes det? Ja, otroligt skönt. Skönt att få med i protokollet och vara med och bidra till att vi ska vinna. Och nu väntar hemmamatch och det är mot Frölunda. Vad tänker du kring motståndet? När vi behöver komma upp i nivå, göra en bättre match om vi ska ha chansen att vinna. Så vi behöver gå fullt från start.